allihop! Idag ska vi prata om varför du behöver förstå blockkedjeteknik. Det är framtiden för säkra transaktioner. Tänk på blockkedjan som en digital bok. Varje transaktion blir som en ny sida i boken. Men det som är speciellt är att när en sida väl är skriven så kan den inte ändras. Varje sida är länkad till den förra, vilket skapar en kedja. Därav namnet blockkedja. Denna teknik driver Bitcoin och andra kryptovalutor. Den ser till att varje transaktion är öppen och omöjlig att manipulera. Det är som att ha en notarie som övervakar varje transaktion online. Men istället för en notarie har du tusentals, vilket gör det nästan omöjligt att förfalska information. För att förklara det lite enklare, blockkedjan skyddar dina digitala tillgångar. Den ser till att varje transaktion verifieras och låses på plats. Så nästa gång du hör talas om blockkedjan, tänk på den som den ultimata beskyddaren av dina digitala transaktioner. Tack för att du tittade. Om du tyckte att det här var användbart, glöm inte att gilla och prenumerera för fler insikter om teknik.